Hej och välkomna till den här lilla filmen som ska handla om beräkningar på kemisk jämvikt. När vi ska utföra beräkningar på kemisk jämvikt så måste vi alltså vara bekanta på vad är en kemisk jämvikt och hur tecknar man ett jämviktsuttryck. Så känner ni inte att ni har koll på det så är ju mitt tips att ni först går in och ser filmen som heter Kemisk jämvikt och tecknar av kemisk jämviktsuttryck. Och det finns ju här på YouTube, så jag börjar gå in och titta på den först. Men vi kan ju börja i alla fall med en liten påminnelse ändå. Vad är ett jämviktsuttryck? Jo, det är ju så här. Om vi har ett ämne A som reagerar med ett ämne B så kan de här bilda ämne C och D. På samma sätt kan C och D reagera med varandra och bilda ämne A och B. Den här reaktionen kan alltså gå på båda hållen, både på detta hållet och på det här hållet. Och då kallar man den här reaktionen för reversibel. Det här dubbelpinnen ser här indikerar på att vi har en jämvikt av något slag, en reversibel reaktion där jämvikt kan uppstå. När man ska teckna ett jämviktsuttryck så använder man beteckningen K som är en jämviktskonstant. Och där tar man helt enkelt koncentration av ämnet C upphöjt i antalet vi har då. Gånger koncentrationen för ämnet D upphöjt i antalet. Och sen delar vi det här, vi tar en kvot med ämnet A, koncentrationen här, upphöjt i antalet, gånger koncentrationen för ämne B, upphöjt i antalet. Det här K är ju så kallad jämviktskonstant för just den här reaktionen med de här ämnena och med de här koncentrationerna. Ett stort värde på K indikerar att man har en hög koncentration av de här ämnena C och D. Skulle däremot det här K vara ett litet värde, så säger man att det är hög koncentration av de här ämnena i reaktionsformen. Så alltså det här K indikerar också på jämviktens läge. Och den här kan också variera med temperaturen. Det vi också inte kan se här direkt är ju att K och vilken enhet den har. Det beror helt enkelt på vad vi har här för någonting. Vilka ämnen vi har, hur många ämnen vi har som är delaktiga. Så att K har ingen given enhet utan det är från fall till fall man får titta på. Det kan vara från enhetslön till vilken typ av enhet som helst eller i vilken form som helst då. Det vi också måste visa är ju det här med att jämviktskonstanten enbart gäller för ämnen i gasform och i löst form. Jag kommer titta mer på det sen, men jag ska ha nämnt i alla fall. Då börjar vi med att tänka på vad behöver man veta och göra när man ska beräkna jämviktskonstanten. Och då har jag en modell i 6 steg här som jag kan rekommendera att hålla er till. Det första ni kan göra är att ni skriver upp och balanserar reaktionsformeln för den aktuella reaktionen. När ni har gjort det så ställ upp jämviktsuttrycket. Det ni var på innan sen föregående filmen. När ni har ställt upp ett jämviktsuttryck så kan ni börja beräkna koncentrationen. Vissa gånger är koncentrationen direkt angiven men andra gånger måste man räkna ut det. Så det får vi titta på från fall till fall. Beräkna därefter jämviktskonstanten och då tar man det här jämviktsuttrycket till hjälp när man gör det här och såklart koncentrationen som man räknat ut. När ni har räknat ut en jämviktskonstant så är ni faktiskt inte färdiga här utan ni behöver också kolla på enheterna. Vilken enhet har vi? Och det är olika från gång till gång. Och när ni har räknat ut själva siffran och när ni har räknat ut enheten så kan ni sedan leverera ert slutgiltiga svar. Så alltså är det 6 stycken steg för att beräkna jämviktskonstanten man bör förhålla sig till. Sen vissa gånger kan man ju slänga ihop några av de här. Det beror på lite hur mycket uppgift man har sen innan. Men till en början kan det vara bra att man gör allt det här. Vi kan ju börja här då. Beräkning av K. Då har jag en reaktion här där 2 kvävemonoxid reagerar med 2 stycken vätgas. Det bildas kvävgas och 2 stycken vatten. Och då i den här just då är det en komponenterna som innehåller följande koncentrationer. Här är alltså koncentrationerna angivna från början. Och då ser vi här att koncentrationen av kvävgasen är 5,3 gånger 10 upp till minus 2 molar. Vi ser att koncentrationen för vatten är 2,9 gånger 10 upp till minus 3 molar. Vi ser att koncentrationen för kvävmonoxid är 8,1 gånger 10 upp till minus 3 molar. Och vi ser att koncentrationen för vätgasen är 4,1 gånger 10 upp till minus 5 molar. Och då börjar vi här nu. Vi ska alltså beräkna K. Det är det som är uppgiften. Jämviktskonstanten. Och då börjar vi. Vi kan titta på den här en gång till. Jo, vi ska ju balansera
skriva upp jämviktsuttrycket, beräkna koncentrationen, beräkna kor. Vi ska kolla på enheten och så vidare. Vi börjar alltså med första steget som är att skriva upp och balansera ekvationsformeln. Då tittar vi på ekvationsformeln. Är det så kanske att den redan är balanserad? Vi checkar av. Jo, vi ser att vi har två kväve där på denna sidan och då har vi där med. Vi ser att vi har två stycken syre och då har vi där med. Vi ser att vi har fyra stycken väte och då har vi där med. Så just den här gången så behöver vi inte göra någonting själva, utan det räcker att vi skriver upp den. Den är redan färdigbalanserad. Så två kvävgas, eller kvävemonoxid där. Plus två stycken vätgas. Och sen har vi kvävgasen där. Och sen har vi två stycken vatten i gasform. Då har vi gjort steg ett. Steg två var att vi skulle ställa upp jämviktsuttrycket. Alltså vi ska inte blanda in några siffror än, utan bara ställa upp hur den ser ut. Och då var det ju, vi fick ju först titta på vad vi har. Jo, här har vi ju ämne A. Här har vi ämne B. Och där har vi ämne C. Och där har vi ämne D. Har man också någon siffra framför så får det den lilla bokstaven för ämnet. Så där har vi ett litet A. Ett litet B. Där har vi ingenting framför. Det är egentligen etta, men den tar vi inte hänsyn till här. Så där får vi ett litet D med. Så K är alltså lika med koncentrationen för ämne C, som är N2 då ju, gånger koncentrationen för ämne D, som är vatten. Och där har vi två stycken av den. Sen delar vi med koncentrationen för ämne A, som är den här, uppe till 2. Och sen har vi koncentrationen för ämne B där. På detta sättet, så. Då har vi alltså ställt ut vårt jämviktsuttryck. Steg nummer 3 är ju att vi ska beräkna koncentrationen. I det här fallet så behövs inte det, för då har ju redan uppgiften gett oss. Det finns ju redan här. Så den steget behöver vi inte skriva upp än, för den står ju där snyggt och möjligt. Så nästa sak vi ska göra, det är ju faktiskt att vi ska beräkna K med hjälp av jämviktsuttrycket. Så i det här fallet så sätter vi in rätt siffra på rätt ställe här. Så K är lika med, och så har vi N2 där, och det är 5,3 gånger 10 uppe till minus 2. Så multiplicerar vi med koncentrationen för vatten, som är 2,9 gånger 10 uppe till minus 3. Och sen tar vi hela den här uppe till 2 med. Och sen dividerar vi den med koncentrationen för kvävemonoxiden, som är 8,1 gånger 10 uppe till minus 3. Och den hade vi också två stycken av. Och sen koncentrationen för vätgas. 4,1 gånger 10 uppe till minus 5 uppe till 2. Nu ska vi stå det här på räknaren. Man kan göra det här på lite olika sätt om man är lite osäker. Så är mitt tips att man tar dem en och en. Men bara om man är lite hejare på parenteser så kan man slå in allting på en och samma gång. Ska vi se om detta syns här. Lägger den där. Det man kan slå är parentes och sen parentes. 5,3 gånger 10 uppe till minus 2 gånger parentes 2,9 gånger 10 uppe till minus 3. Och sen hade vi två stycken av den. Och sen delar vi med 8,1 gånger 10 uppe till minus 3. Sen har vi två dem. Och sen gånger 4,1 gånger 10 uppe till minus 5. Och den hade vi också två stycken. Så där slår vi. Och då ser vi här att vi får ett rätt så stort tal. Vi kan börja med att skriva upp den som den är. 4041 42 Och så här skriver vi aldrig, vi använder ju 10 potenser. Så att mitt tips är att ni tittar och försöker göra den i en lite en snyggare form. Då tittar vi hur många steg kan vi hoppa här nu. Vi kan hoppa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och som ni ser här så har vi haft en decimal här, så det använder vi här med. Så här blir det alltså 4,0 gånger 10 upp till 6. Som jag sa innan så det är inte säkert att konstanten är enhetslös.
Så därför måste vi också titta på enheterna. Och då gör vi samma sak här. Vi skriver upp enheten istället för varje. Och enheten för molar är alltså mol. Molar är ju mol per liter eller per kubikdecimeter. Så vi skriver de som vi har här. Vi har den, har ju en. En mol per liter där. Här har vi mol per liter, men vi har två stycken av den. Så därför får vi skriva den här två gånger. Så totalt här uppe så har vi ju en, två, tre. Så tittar vi här, då har vi två stycken av den, så då får vi skriva den två gånger. Och sen har vi ju två stycken av den, så den får vi också skriva två gånger. När ni har gjort det här så förkortar ni bara. Ni bara tar den, tar ut den, den tar ut den, den tar ut den. Då har vi en ensam stackar kvar här nere. Och det egentligen står här är ju 1 genom mol per kubikdecimeter. Och ska man göra det här lite snyggare på rak form som vi gillar i kemin här nu, då skriver man mol per kubikdecimeter inom parentes och så tar man upp till minus 1. Så det slutgiltiga svaret alltså är 4,0 gånger 10 upphöjt till 6 och sen enheten är alltså mol per kubikdecimeter upphöjt till minus 1. Sådär. Så här räknar man alltså när man har färdiga koncentrationer. Det jag nu tänkte visa är det finns ju tillfällen när man inte har färdiga koncentrationer. Men vi måste räkna ut det steget också, så jag tänkte ta en uppgift till där jag visar hur det går till. Uppgiften ser ut så här. Karbonylklorid, så har vi CO och Cl2, bildas genom reaktion mellan kolmonoxid och klor. Och där har vi reaktionen där. Vid ett experiment fann man att när jämvikten ställt in sig innehöll det 0,28 mol kolmonoxid, 0,21 mol klorgas och 0,81 mol karbonylklorid. Slutvolym 10 liter. Beräkna jämviktskonstanten. Och det är alltså korisk räkning. Så då tittar vi. Steg nummer 1 var ju att vi skulle skriva upp reaktionsbonden. Vi kan titta på den här uppe. Vi har en kol där, en syra där, en syra där. Två stycken klor där, två stycken klor där. Så den är ju faktiskt redan balanserad. Så vi kan bara skriva av den. Och då gör vi det. Det var alltså steg nummer 1. Steg nummer 2 var att vi skulle ställa upp jämviktsuttrycket. Och då bara tecknar vi det. Och då får vi identifiera. Ja, här har vi ämne A. Här har vi ämne B. Och här har vi ämne C. Vi har ingen D. Så K. Sådär. Är alltså koncentration av ämnet karbonylklorid. CuCl2 delat med koncentrationen för kolmonoxid gånger koncentrationen för klorvatten. Så ser den ut när vi ska teckna den. Steg nummer 3 är ju att beräkna koncentrationen. Och det har vi inte den här gången, men däremot vet vi hur många mol vi har. Och vi vet hur många liter vi har. Vi vet alltså mol och vi vet liter. Och eftersom att koncentrationen är mol per liter i enhet, så kan vi alltså lätt räkna ut det här. Vi gör upp för lilla tabell här nu. Då tar vi koncentrationen kolmonoxid. Vi ska räkna ut koncentrationen av klorgasen. Och vi ska räkna ut koncentrationen av karbonylkloriden. Sådär. Då gör vi det. Vi vet ju hur många mol av den här kolmonoxiden vi har. Vi har 0,28 mol. 0,28 mol. Här. Och hur många liter har vi? Jo, 10 liter. Om vi kollar på klorgasen där så har vi ju 0,21 mol och vi har 10 liter där igen. Vi ska dela med. Och karbonylkloriden så har vi 0,81 mol och vi har 10 liter. Och när vi delar med 10 så flyttar man ju bara decimaltecknet ett steg så att man får ett mindre tal. Det betyder ju att vi får en koncentration på 0,028, 0,021 och 0,
0,81. Och alla har ju enhet mol per liter. På det här sättet. Så. Då har jag steg nummer 3. Steg nummer 4 är ju att vi sätter in våra koncentrationer i jämviktsuttrycket. Man kan säga att nästan använder steg 2 och 3 för att kunna göra steg 4. Så vi tar en 4 där. Och så sätter vi in rätt värden på rätt ställen. Karbonylfluoriden har ju 0,081, så det ska ju vara uppe. Sådär. Och sen har vi kolmonoxiden där nere som är 0,028. Och sen har vi ju då den här Cl2 där och det är 0,021. Slå det här på räknaren. 0,081 delat med, och så tar vi parentes runt de här, 0,028 gånger 0,021. Slår vi det här på räknaren nu så får vi 137,755. Samma sak igen, vi använder vår 10-potensor. Och här ser vi att vi har två stycken decimalkommen här. Eller två decimaler. Så det är två stycken decimaler vi ska ange vårt svar. Och då får vi alltså 1,38 gånger 10 upphöjt i. Ja, hur många är det? 1, 2 där. Så på det där sättet. Så, då ska vi gå vidare. Och då är det ju enheterna vi har kvar. Och det slutgiltiga svaret. Och här gör vi samma sak som jag gjort innan. Vi tittar. Vad har vi för enheter upp och ner? Jo, där har vi ju 1 mol per liter på den. Och där nere har vi 2 stycken. Mol per liter och mol per liter. Tillsammans så har vi ju då där. Samma sätt som föregående. Vi har en kvar där uppe då. En delat med den. Och det är samma sak som mol per liter uppe till minus 1. Så svaret för den här är alltså 1,38 gånger 10 upphöjt till 2 enhet mol per liter upphöjt till minus 1. Det är vår jämviktskonstant. Så där ja. Det var det jag tänkte gå igenom här. Tack så mycket för att ni tittade.